Det börjar med något så enkelt som en snöflinga. En liten flinga som tillsammans med alla andra skapar någonting unikt. En naturresurs och outtömlig källa av helt förnybar energi, formad av vädrets makter. Ett batteri i naturen som stärker upp och ger stabilitet, även i de strängaste av vintrar. Så musiken aldrig tystnar och ljusen aldrig släcks. En kraft som i ett ständigt pågående kretslopp driver industrier, sjukhus, hem och skolor. Den kraft som är grunden i ett av världens absolut bästa elsystem. Vårt. Vi kallar den för vattenkraften. Källan som har gett Sverige fossilfri el i över 100 år. Den har byggt upp vårt samhälle till det vi har idag och kommer att fortsätta göra så långt in i framtiden. Den naturkraft som gör det möjligt för oss att fortsätta utvecklas och satsa på andra förnybara källor som sol och vind. Och tack vare vattenkraften behöver vi inte oroa oss för vad som händer med vår elproduktion. De dagar då solen inte skiner eller vinden inte blåser. När man tänker på det är det ganska fantastiskt. Man skulle faktiskt nästan kunna kalla den vår egen hemliga superkraft.